igen Gustav! Kom igen! Kom igen Gustav! In i mitt! Fortsätt, nu går vi! Ja! Bra Patja! Bra Patja! Du själv! Sebastian Eriksson, vill du ha en halstablett? Ja, tack. Det skriks en del på träningarna när du är med. Hur kommer det sig? Jag vill vinna, tror jag. Och pusha de andra till att springa lite, då kan man skrika. På matcherna märks inte det lika mycket, för då hör man det kanske inte lika väl som här på träningen. Men är det precis samma sak där? Ibland. Ibland är jag väldigt lugn och så går det en tiondel och så är man arg eller förbannad eller sådär. Eller skriker på någon medspelare eller domaren eller vad den må vara. Du skriker på dig själv ibland också, eller? Det också. Om jag missar eller bara allmänt dålig. Lyssnar du? Nej. Du, Helsingborg väntar nu sista matchen innan uppehållet. Om du snabbsummerar vårsäsongen, vad tycker du då? Det har gått väldigt snabbt, framförallt tycker jag. Känns redan som det har gått alldeles för fort. Halva säsongen är snart spelad. Det har varit lite blandad kompott. Några väldigt bra matcher, några mindre bra matcher. Det är skönt att vi ändå är med, och om vi lyckas vinna, vilket vi ska göra allt för att göra på söndag, så ser vi ändå med i toppen här ganska så hyfsat. Och det var det som var målsättningen under våren. Och vad krävs då på söndag för att slå Helsingborg borta? Det kommer bli en tuff match. Alla matcher är tuffa, tycker jag. Det är många lag som är bra. Det krävs att vi egentligen spelar som vi har gjort nu de två sista matcherna. Vi kommer få göra en väldigt bra match för att vinna där nere.